Good ekumpo. Tack så mycket för inspiration. Välkomna vackra själar. Ekumpo. Folk undrar vad ekumpo betyder. Ja, ekumpo, det är en figur som brukar vara på fest. Jag kommer ihåg en del där jag uppväxt som ung, ja. Så ekumpo, det är den här figur. Jag har uppväxt olika platser, den delen. Jag är född såklart den delen farsan är född, ja. Så den här figuren brukar klä sig som här kläder. Med något sånt här liknande stil, men precis som den här. Men hela från huvud till när man ser inte ansiktet. Så ekumpo brukar då dansa och med människor. Ekumpo då det blir fest. Folk typ står här som en cirkel och då det är fest, det är musik. Och ekumpo kommer och dansar, ja. Och dansa och alla dansar och har mycket kul, ja. Så klar, det är där jag tagit den här inspiration, ekumpo, vackra själar, ja. Så klar, den här då också handlar ju om narcissisk personlighet, ja. Narcissisk personlighet. Ja, så klar, jag har ju hört om narcissisk personlighet. Ja, narcissist, när jag hör namnet narcissist, jag tänker direkt på Hitler, för man har hört mycket på tv-rutan, det pratas om Hitler. Och sen i skolan också, man har lärt sig en hel del om Hitler, ja. Men såklart, när jag hör namnet, det påminner man om Hitler, ja. Och såklart, då trodde jag det här med en speciell utseende av människor, ja. Men såklart, narcissistisk personlighet kan finnas i olika sort människor, det kan byta färgen och var man kommer från, var man är för, ja. Det är såklart, när jag har kollat på YouTube olika videor, jag kan ju då förstå, ja, en person med narcissistisk personlighet är ju en person som mår dålig när, det är en person såklart, när saker funkar bra för den här då personen. Han eller hon eller hen, klar. Den personen blir glad, ja. Och när saker funkar väl för sina medmänniskor, den personen blir arg, ja. Så det är en person som typ då inte riktigt är glad att det ska gå bra för andra människor. Men så länge det går bra för den här människan, den här människan blir glad. Och den här människan kanske tror det bara han eller hon eller hen som förtjänar att ha det bra, men inte sina medmänniskor. Ja, det är ju ett problem, ja, det är det. Men såklart en person med narcissistisk personlighet kanske inte är medveten om det. Kanske är medveten om det, försöker gömma. Jag vill inte att folk ska veta att jag har de här personligheterna. För kanske det kan koppla med skam, ja. Men ju mer man försöker göra det, ju mer man kommer att avslöja sig. Vi kan inte göra, ja, vi kan inte göra det hur som helst. Folk kommer att se, för folk är inte dumma. Ja, och vilka är det som kommer att se? Det är ju de människor man har nära kontakt med. Ja, vänner, medarbetare, vem det är. Eller kanske en partner till och med, ja visst. Så vackra skällar. Ja visst, men jag tänker, jag kommer ju ihåg, jag fångade mig i bajening med narcissistisk personlighet när jag var ung, ja. Så det var en festlig stund, ja. Så jag såg då, min kusin visade mig mycket fint hår hon har. Som hon skulle göra sig fin i håret till den här festlig stund, ja. Och jag tänker, ja, jag har ju inte för att göra mitt hår fint, ja. Vad jag gjorde, jag tagit hennes hår och gömde, ja. Jag tagit hennes hår och gömde, ja. Såklart, hon misstänkte jag och tror att det varit jag. Det är sant, det varit jag. Och hon frågar mig och så att det inte är jag. Ja, fråga inte mig, det är inte jag, ja. Ja, visst. Så klart.
Så hur tänkte jag? Jag tänker, ja, om jag inte skiner som solen, hon är inte här rätt att skina som solen. Ja, om hon inte skiner som morgonen. Hon är inte här rätt att skina som morgonen. Ja, jag förlåter mig för det beteendet. Men det är ju exempel till narcissisk personlighet. Ja. En person som tycker inte om att se att någon annan skiner, de inte själv skiner, eller hur? Men såklart, en person med narcissisk personlighet kan ha dem själva, även när de skiner, de vill inte andra ska skina, ja. Och såklart, om de inte skiner, de vill inte annan ska skina. Och när de skiner fortfarande, de vill inte andra ska skina. Det är ju ett stort problem. Både två är ett stort problem, för om man inte skiner, andra människor har fortfarande skina om de hade möjlighet, ja. Och om man skiner fortfarande, de har rätt att skina, ja. Varför? För vi är alla en del av god energi, ingen är bättre, ingen är sämre. Det kan vita färgen och så vidare. Det kan vita religionen. Det kan vita vad vi är förda. Det kan vita vår positionering i samhället, vackra själva. Du vet, det finns de här gamla programmeringar i många generationer som gör att vi behandlar varandra väldigt illa. Det är därför det är mycket krig i många ställen på jorden. Ja, på grund av det där. Ibland vi har väldigt ohälsosam jaget och programmeringar. Ja. Vi vill saker ska gå bra för oss. Och när vi ser att det går bra för andra, vi går och försöker sabotera och förstöra. Och då blir det krig. Ja. Men vackra själva, jag tänker både unga och vuxna kan få hjälp av den här video. Och vet jag, vackra själva. Det är inte allting andra har som vi måste ha. Och det är inte allting vi har som andra människor måste ha. Det är ju någonting vi ska acceptera, ja. Ju mer vi känner oss tacksamma med vad vi har, det är ju mer glädje vi kommer att känna. Eller hur, ja. Men att förstöra för andra, det är mer vi kommer att må dåligt. Ja, det är så. Vi kan ju inte gå och förstöra för andra och förvänta oss att vi ska se må bra. Det är inte så det funkar, vackra själar, ja. Men såklart, det är nu här då, såklart. Kusin, jag kan ju dela också en del av hennes icke-perfektion som jag också har fångat, ja. Ja, visst. Så jag kommer ihåg såklart. Våra pojkvänner varit vänner, eller hon. Ja. Så hennes pojkvän bortreste. Och då såklart. En kille som var intresserad av mig, ja. Killen fångat henne hångla med min pojkvän, ja. Och såklart, hon skulle ju inte vilja att jag ska veta. Hon skulle ju vilja hålla det hemligt, för vi vet automatiskt rätt och fel, ja. Så, för vi hade en intelligens, vi vet, ja. Det är ju min kusins partner eller min väns partner. Jag respekterar gränserna, ja. Om man vill att relationen ska vara hälsosam, ja. Men annars man håller det ju hemligt, för man vill ju inte att ens vän eller kusin eller syster eller bror vet att den här syskon eller vän behandlar dig på det sättet, eller hur, ja. Men såklart, den här killen, eftersom han var intresserad av mig, han sa till dem, ja, jag kommer ju berätta detta till henne, bara ni vet det. Han ser ju det som chans, han kommer ju bli död. Han kommer ju få chans, lite sant, med mig, ja. Men såklart, då min kusin då kände sig, hon måste berätta till mig, för hon vill inte att jag ska höra det från han andra, ja. Men såklart, hon berättade det till mig, framför en annan kusin, såklart, att hon gjorde det. Såklart, då jag sa till honom, jaha, varför, jag sa till honom, du är inte bara min kusin, jag ser det som min syster. Han tänkte om vi skulle göra samma sak till dig. Ja, såklart, hon blev tyst och klar, jag tror hon kan ha sagt förlåt och så vidare. Men i alla fall, det är ju också hennes sätt. Och känner, ja, varför ska du ha en pojkvän och inte jag? Du vet, många av oss vill gå ju med den här tävlingsmentaliteten, eller hur? Ja. Såklart, för mig också, det var ju det jag tänker. Jag tänker, ju, om jag inte skiner, hon har inte rätt att skina, men hon har rätt att skina, eller hur? Ja. Men för henne såklart, hon också tänker samma, ja. Om hon inte har rätt, om hon inte har möjlighet att skina med sin pojkvän, varför ska jag skina med min pojkvän, ja? Så det ser ut som både som tävling och att man har svårt att se andra människor skina. Vackra själva, vet ni att vi alla är viktiga som vi är om vi skiner eller inte? Du vet, det är inte varje dag solen skiner.
eller månen eller stjärnorna. Ibland de skiner, ibland inte. Och detsamma, ibland vi kanske har tid att göra oss, pimpa oss vacker och fina. Men ibland vi har inte den tid. Vi har den tid, men vi slappnar av och vi mår bra. Så det är bra att vi kunna skapa harmoni. Ibland vi pimpa oss vackra, ibland vi behöver inte pimpa oss så vackra. Och det är helt okej, vi fortfarande duger som vi är vackra själva. Men vi behöver inte gå och hata henne eller honom eller hen. För de har pimpat sig så cool idag och inte vi. Vi behöver inte bestraffa dem för det vackra själva. Så jag bara tänker som ungdomar, det är också bra att vi inspirerar varandra. Ja. Alltså vi kan tänka moget. Tänker jag, livet är inte tävling. Du vet, när vi är i tävling, vi kan ju inte känna oss lyckliga när vi går med tävlingsmentalitet. Ja. Men när vi går med rikedomsmentalitet, som det heter, där vi är glada för vad vi har och vi är glada för våra medmänniskor, för vad de har. Det är ju där hemligheten till glädje ligger, vackra själar. Ja. Vi vet om vi tjänar kanske 20 000 eller 30 000 och någon annan tjänar mer än oss, vackra själar. Vi vet att vi är inte bättre, vi är inte sämre, de är inte bättre, de är inte sämre. Vi ska inte gå och jämföra oss. Vem har mer pengar? Vem är snyggare? Vem är fullaste? Vackra själar, varenda av oss, vi är snygga som vi är. Vi är vackra som vi är, om vi är kvinnor eller tjejer. Vi är varje en vackra som vi är, och varje man eller kille, han som de är, ja. Snygg som de är, ja. Det är bara vi har olika energi, resonans, kemistri, ja. Vissa av oss, vår kemi passar ihop och vissa av oss, vår kemi passar inte ihop. Det är ju därför att det blir så ibland. Någon kanske känner att de vill tillsammans med någon och han eller hon eller hen känner samma. Och ibland han eller hon eller hen känner inte samma. Det betyder inte att någon är sämre, någon är bättre. Man ska ju kunna veta, okej, okay, ja, klar, om man är ledsen, det är helt okej att känna sig ledsen. Men sen, vackra skällar. Man ska ta hand om sig med kärlek. Man ska se till att man mediterar, träna, äta bra, gör saker du älskar. Förr eller senare god energi kan hjälpa dig att träffa någon annan som era energi passar ihop, som ni älskar varandra, som ni är. Ja. Det är ju hemligheterna. Vi ska inte behöva gå och försöka skälla någon annans partner, pojkvän eller flickvän och så vidare. Eller någon annan frisör som de planerar att fixa sig till festen. Ja. Men vi får låta oss när vi fångar oss i de här gärningarna. Ja, visst, genom att vi kunna dela med varandra, det är ju så vi uppgraderar energin i paradiset. Ja. För många av oss, vi vill gömma och låtsas vi är perfekta. Ja. Det är helt okej att vara perfekt, icke perfekt. Ja. För vi har ju också gjort bra saker i livet, det vet gudarna. Ja. Och de saker som inte har funkat så bra, ja. Vi tackar fortfarande för alla. För våra perfekt, icke-perfektioner, ja. Så genom att prata om våra perfekt, icke-perfektioner och vad vi har lärt oss av varandra som människor, det är ju så vi kan hjälpa varandra, både unga och vuxna, uppgradera energin i paradiset, vackra själar. Vad säger ni om det? Fantastiskt! Just nu känner man så tacksam, vänta, gudomligheten. Mamma, Gaia, ärke, änglarna, anden, spirit, guide, spirit, mm. Våra ancestrar av ljuset, energi av ljuset, stasi av ljuset, plant guide, animal guide. Vänta, god energi till er alla, att ni inspirerar oss i den här vackra tiden här på jorden. Wow, fantastiskt. Vänta, god energi, påminna oss, en tacksam hjärta är en av hemligheterna. Att en tacksam hjärta är en del av hemligheterna. Att en tacksam hjärta är en av hemligheterna, ja. Att kunna gilla den här videon och subscriba, det är ett sätt att visa tacksamhet. Och en gudomlighet, en god energi, du inspirerar mig, inspirerar oss. Ju mer tacksamma vi är, ju mer vi kan välkomna mirakler av olika form från våra vackra skapare, god energi. Det är vad den här vibrationen handlar om. Den här guldens till, kärlekens till, i paradiset, planetet, vackra själar. Det är att kunna ge inspiration, ge och få, ja. Harmoni, ge och få, vackra själar. Ja, glädje, ge och få, ja. Tacksamhet, ge och få, ja. Vackra själar. Det är fantastiskt.
Just nu känner jag så tacksam oändligt av gudomligheten för allting. Cool, jag är cool. Oändligt av vår vackra skapade god energi för allting. Cool, jag är cool. Fantastiskt, bombastiskt, jag är cool.